arga människor överallt. Jag får köpa en ny dörr till min lägenhet nu. Hela sommaren gick det runt människor att bryta sig in hos folk. Och... Har ni sett den här reklamen? Byt till en säkerhetsdörr från Dalok. Jag följer för den skiten. Vet ni hur dyra de dörrarna är? Det säger de ju inte i reklamen. Men alltså, det är falsk marknadsföring. Man sover fan inte gott om natten efter att ha köpt en sån dörr. Det är det dyraste jag har köpt i hela mitt liv. Jag kom på efteråt att det värsta som kan hända nu är att det kommer hem en tjuv till mig på natten och tar dörren.